Sluta. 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 Fängelse. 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 Ursäkt. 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 Skära. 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 Farbror. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Äta. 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 Leende. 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 Punkt. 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 Kust. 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 Sluta. Sluta. Fängelse. Fängelse. Ursäkt. Ursäkt. Skära. Skära. Farbror. Farbror. Ha sönder. Ha sönder. Äta. Äta. Leende. Leende. Punkt. Punkt. Kust. Kust. Resten. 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 Gaffel. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Farfar. Farfar. Farfar.
farfar, rösta, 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 fisk, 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 ha kvar, ha kvar, ha kvar, ha kvar, leva, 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 lektion, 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 skede, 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 resten, resten, gaffel, gaffel, känna till, känna till, farfar, farfar, rösta, rösta, fisk, fisk, ha kvar, ha kvar, leva, leva, lektion, lektion, skede, skede, stor, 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 njut av, njut av, njut av, njut av, bra, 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 höger, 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 hård, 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 närvarande, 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 orm, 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 levande, levande,
levande, levande, katt, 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 kontrollera, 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 stor, stor, njut av, njut av, bra, bra, höger, höger, hård, hård, närvarande, närvarande, orm, orm, levande, levande, katt, katt, kontrollera, kontrollera, tand, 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 jacka, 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 prova, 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 frånvarande, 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 gråta, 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 ägg, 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 armbåge, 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 se, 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 törstig, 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 molnig, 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 tand, tand, jacka, jacka, prova,
Prova. Frånvarande. Frånvarande. Gråta. Gråta. Ägg. Ägg. Armbåge. Armbåge. Se. Se. Törstig. Törstig. Molnig. Molnig. Grå. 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 Mycket. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Kniv. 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 Ben. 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 Våt. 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 Bröd. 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 Linjal. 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 Växa. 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 Byta. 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 Grå. Grå. Mycket. Mycket. Lära sig. Lära sig. Kniv. Kniv. Ben. Ben. Våt. Våt. Bröd. Bröd. Linjal. Linjal. Växa. Växa. Byta. Byta.
Sälja. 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 Fråga. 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 Både. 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 Långsam. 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 Mot. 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 Tå. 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 Enorm. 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 Tidigt. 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 Tillsammans. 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 Svår. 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 Sälja. Sälja. Fråga. Fråga. Både. Både. Långsam. Långsam. Mot. Mot. Tå. Tå. Enorm. Enorm. Tidigt. Tidigt. Tillsammans. Tillsammans. Svår. Svår. Gammal. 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 Nej. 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 Göra. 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 Lära. Lära. Lära.
Lära. Seger. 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 Kort. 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 Färsk. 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 Suddgummi. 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 Hud. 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 Förstå. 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 Gammal. Gammal. Ny. Ny. Göra. Göra. Lära. Lära. Seger. Seger. Kort. Kort. Färsk. Färsk. Suddgummi. Suddgummi. Hud. Hud. Förstå. Förstå. Kropp. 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 Skicka. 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 Steka. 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 Sätta. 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 Nu. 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 Nacke. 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 Tallrik. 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 Djur. Djur.
djur, djur, smörgås, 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 tärningar, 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 kropp, kropp, skicka, skicka, steka, steka, sätta, sätta, nu, nu, nacke, nacke, tallrik, tallrik, djur, djur, smörgås, smörgås, tärningar, tärningar, byxor, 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 ris, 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 fläsk, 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 läsa, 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 stolthet, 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 innan, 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 stå, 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 sax, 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 säga, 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 håll, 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 byxor, byxor, ris, ris, fläsk,
Fläsk. Läsa. Läsa. Stolthet. Stolthet. Innan. Innan. Stå. Stå. Sax. Sax. Säga. Säga. Håll. Håll. Dö. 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 Dörr. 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 Nötkött. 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 Dansa. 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 Fjäril. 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 Tror. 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 Räv. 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 Tjock. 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 Kock. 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 Peppar. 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 Dö. Dö. Dörr. Dörr. Nötkött. Nötkött. Dansa. Dansa. Fjäril. Fjäril. Tror. Tror. Räv. Räv. Tjock. Tjock. Kock. Kock. Peppar. Peppar.
Sväng. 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 Lång. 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 Familj. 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 Skal. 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 Axel. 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 Klocka. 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 Låna. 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 Blod. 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 Drön. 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 Lärare. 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 Sväng. Sväng. Lång. Lång. Familj. Familj. Skal. Skal. Axel. Axel. Klocka. Klocka. Låna. Låna. Blod. Blod. Drön. Drön. Lärare. Lärare. Bakom. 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 Bära. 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 Mor. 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 Spela. Spela. Spela.
Spela. Tvätta. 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 Moster. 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 Dryck. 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 Jobb. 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 Efter. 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 Mat. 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 Bakom. Bakom. Bära. Bära. Mor. Mor. Spela. Spela. Tvätta. Tvätta. Moster. Moster. Dryck. Dryck. Jobb. Jobb. Efter. Efter. Mat. Mat. Ansikte. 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 Get. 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 Får. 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 Schema. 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 Hacka. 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 Elefant. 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 Blåsigt. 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 Tala. Tala.
Tala. Tala. Plocka. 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 Fånga. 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 Ansikte. Ansikte. Get. Get. Får. Får. Schema. Schema. Hacka. Hacka. Elefant. Elefant. Blåsigt. Blåsigt. Tala. Tala. Plocka. Plocka. Fånga. Fånga. Vatten. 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 Barberar. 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 Studie. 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 Falla. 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 Ut. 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 Kärlek. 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 Passera. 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 Flyga. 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 Ful. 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 Döda. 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 Vatten. Vatten. Barberar. Barberar. Studie.
Studie. Falla. Falla. Ut. Ut. Kärlek. Kärlek. Passera. Passera. Flyga. Flyga. Ful. Ful. Döda. Döda. Anlända. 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 Arm. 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 Skrika. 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 Ensam. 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 Anka. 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 Hög. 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 Muskel. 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 Hatt. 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 Vän. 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 Öga. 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 Anlända. Anlända. Arm. Arm. Skrika. Skrika. Ensam. Ensam. Anka. Anka. Hög. Hög. Muskel. Muskel. Hatt. Hatt. Vän. Vän. Öga. Öga.
Växla. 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 Stövlar. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Sova. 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 Sjuk. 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 Drake. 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 Groda. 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 Lejon. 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 Beröm. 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 Mynt. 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 Växla. Växla. Stövlar. Stövlar. Tvärs över. Tvärs över. Sova. Sova. Sjuk. Sjuk. Drake. Drake. Groda. Groda. Lejon. Lejon. Beröm. Beröm. Mynt. Mynt. Lögn. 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 Stark. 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 Svart. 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 Yeah. Yeah. Yeah.
Ge. Hjälte. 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 Samla. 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 Tå. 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 Hungrig. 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 Dra. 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 Kjol. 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 Lögn. Lögn. Stark. Stark. Svart. Svart. Ge. Ge. Hjälte. Hjälte. Samla. Samla. Tå. Tå. Hungrig. Hungrig. Dra. Dra. Kjol. Kjol. Gå. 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 Promenad. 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 Lim. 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 Skratt. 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 Torr. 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 Kyckling. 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 Socker. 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 Göra. Göra.
Göra. Göra. Grön. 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 Billig. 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 Gå. Gå. Promenad. Promenad. Lim. Lim. Skratt. Skratt. Torr. Torr. Kyckling. Kyckling. Socker. Socker. Göra. Göra. Grön. Grön. Billig. Billig. Tandläkare. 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 Runt. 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 Låg. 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 Mage. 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 I. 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 Kläder. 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 Fylla. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Mun. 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 Arg. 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 Tandläkare. Tandläkare. Runt. Runt. Låg.
låg, mage, mage, i, kläder, kläder, fylla, fylla, gifta sig, gifta sig, mun, mun, arg, arg, ner, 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 resa, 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 bröst, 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 kolla på, kolla på, kolla på, kolla på, prata, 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 gul, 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 stol, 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 hoppas, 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 följ, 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 springa, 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 ner, ner, resa, resa, bröst, bröst, kolla på, kolla på, prata, prata, gul, gul, stol, stol, hoppas, hoppas, följ, följ, springa, springa,
Strumpor. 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 Kall. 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 Bok. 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 Igen. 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 Par. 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 Hoppa. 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 Go. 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 Av. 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 Ön. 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 Cykel. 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 Strumpor. Strumpor. Kall. Kall. Bok. Bok. Igen. Igen. Par. Par. Hoppa. Hoppa. Gå. Gå. Av. Av. Ön. Ön. Cykel. Cykel. Kanin. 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 Gris. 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 Kör. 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 Tumme. Tumme. Tumme.
tumme rök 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 jaga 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 vegetabiliska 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 meddelande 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 dålig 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 smutsig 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 kanin kanin gris gris kör kör tumme tumme rök rök jaga jaga vegetabiliska vegetabiliska meddelande meddelande dålig dålig smutsig smutsig vild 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 svag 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 tacka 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 dotter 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 betala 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 middag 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 brandman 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 varm varm
Varm. Varm. Avsluta. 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 Sjunga. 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 Vild. Vild. Svag. Svag. Tacka. Tacka. Dotter. Dotter. Betala. Betala. Middag. Middag. Brandman. Brandman. Varm. Varm. Avsluta. Avsluta. Sjunga. Sjunga. Bild. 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 Examen. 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 Steg. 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 Bomba. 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 Tunn. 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 Borsta. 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 Klar. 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 Ung. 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 Färg. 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 Häftigt. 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 Bild. Bild. Examen. Examen. Steg.
steg bomba bomba tunn tunn borsta borsta klar klar ung ung färg färg häftigt häftigt hål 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 behöver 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 lilla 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 blå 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 bra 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 runda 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 sjuksköterska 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 kvinna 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 måla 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 mormor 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 hål hål behöver behöver lilla lilla blå blå bra bra runda runda sjuksköterska sjuksköterska kvinna kvinna måla måla mormor mormor
Räkna. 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 Golv. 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 Galen. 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 Besök. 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 Läsa. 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 Brorsan. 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 Förmögenhet. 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 Ljuv. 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 Hund. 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 Ledsen. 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 Räkna. Räkna. Golv. Golv. Galen. Galen. Besök. Besök. Läsa. Läsa. Brorsan. Brorsan. Förmögenhet. Förmögenhet. Ljuv. Ljuv. Hund. Hund. Ledsen. Ledsen. Läkare. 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 Komma. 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 Mänsklig. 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 Simma. Simma. Simma.
simma. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Klassrum. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Skriva. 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 Oroa. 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 Läkare. Läkare. Komma. Komma. Mänsklig. Mänsklig. Simma. Simma. Tycka om. Tycka om. Ha på sig. Ha på sig. Klassrum. Klassrum. Använda sig av. Använda sig av. Skriva. Skriva. Oroa. Oroa. Inbjudan. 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 Hitta. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Trädgård. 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 Tillbaka. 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 Bro. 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 Rädsla. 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 Modig. Modig.
Modig. Modig. Penna. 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 Vilja. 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 Inbjudan. Inbjudan. Hitta. Hitta. Ring upp. Ring upp. Trädgård. Trädgård. Tillbaka. Tillbaka. Bro. Bro. Rädsla. Rädsla. Modig. Modig. Penna. Penna. Vilja. Vilja. Äpple. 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 Baka. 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 Bakåt. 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 Snabb. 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 Rena. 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 Fattig. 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 Måltid. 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 Anteckningsbok. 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 Lätt. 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 Tryck. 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 Äpple. Äpple. Baka. Baka. Bakåt.
bakåt, snabb, snabb, rena, rena, fattig, fattig, måltid, måltid, anteckningsbok, anteckningsbok, lätt, lätt, tryck, tryck, koka upp, koka upp, koka upp, koka upp, blomma, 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 bära, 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 frukost, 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 ton, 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 dyr, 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 knä, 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 snabbt, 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 sur, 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 sköldpadda, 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 koka upp, koka upp, blomma, blomma, bära, bära, frukost, frukost, ton, ton, dyr, dyr, knä, knä, snabbt, snabbt, sur, sur, sköldpadda, sköldpadda,
Sitta. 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 Vänta. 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 Blåsa. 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 Lyssna. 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 Kök. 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 Glädje. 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 Köpa. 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 Hata. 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 Öra. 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 Slips. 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 Sitta. Sitta. Vänta. Vänta. Blåsa. Blåsa. Lyssna. Lyssna. Kök. Kök. Glädje. Glädje. Köpa. Köpa. Hata. Hata. Öra. Öra. Slips. Slips. Skog. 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 Vakt. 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 Botten. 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 Älskling. Älskling. Älskling.
Älskling. Söt. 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 Näsa. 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 Gruta. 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 Fabrik. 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 Studerande. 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 Flytta. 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 Skog. Skog. Vakt. Vakt. Botten. Botten. Älskling. Älskling. Söt. Söt. Näsa. Näsa. Gruta. Gruta. Fabrik. Fabrik. Studerande. Studerande. Flytta. Flytta. Små. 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 Hjälp. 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 Brun. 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 Potatis. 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 På. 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 Häst. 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 Fot. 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 Minne. Minne.
Minne. Minne. Polis. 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 Dal. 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 Små. Små. Hjälp. Hjälp. Brun. Brun. Potatis. Potatis. På. På. Häst. Häst. Fot. Fot. Minne. Minne. Polis. Polis. Dal. Dal. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Godis. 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 Äta. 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 Mygga. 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 Mjölk. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Väder. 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 Ringa. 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 Ha. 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 Hemlighet. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Godis. Godis. Äta.
Äta. Mygga. Mygga. Mjölk. Mjölk. Stanna kvar. Stanna kvar. Väder. Väder. Ringa. Ringa. Ha. Ha. Hemlighet. Hemlighet.